så här. Idag så tänkte jag och min lillebror Eloder. Vi tänkte köra en 10 saker som du kan göra i en koja. Om du har tråkigt. Så vi har liksom inget bättre för oss. För att klargöra. Det här är en snabb videoidé som vi kom på. För att både jag, Ludvig. Eller jo. Ja, men jag blev magsjuk. Den här veckan. Och min mamma och min storbror också varit magsjuk. Och den här lilla fjongen också. Men inte någon med det. Så jag och Maja kunde inte göra vår hemliga grej i onsdags. Ja. Så det blev inget med det. Så då fick vi komma på en lösning. Jag har varit sjuk ända tills igår. Och igår så typ sov jag halva dagen. Nej, men jag orkar inte göra någonting. Men i alla fall, vi ska ju bygga en koja. Och visa er 10 saker du kan göra en koja. Om det nu kan låta rimligt. Jag vet inte. Det är en rimlig, det är en rimlig idé så. Så vi ska köra det här nu. Och jag har en vattenflaska bakom mig. Så vi kör! Ta två kort. Jag sa att du tänker så. Jag stoppar dig. Sista personen i ledet. En hand på axeln. Och han blev långsamt utdragen till köket. Och han blev mördad! Gör du? Romeo, varför är du Romeo? Min kärlek till dig, Julia, är så livet själv. Så det var det.
Jag hoppas att ni gillar den här videon och att vi ses i nästa. Ja. Glöm inte att klicka tummen upp på den här videon. Kommentera någonting. Ja, fem. Kommentera någonting när jag är för. Och kan ni klicka på prenumerera-knappen så blir jag så jäkla glad. Ja. Men ja, om vi har några bloopers så kommer de nu. Jag tror vi har några. Det är ganska många. Oh my god. Men ja, jag hoppas att ni gillar den här videon och vi ses i nästa. Ja. Hej då! Hej då! Vad? Är det bollen? Oh, är det bollen? Nej, du som var där. Du som var där. Du som var där. Skit i det. De fyra barnen. Det kan ju sluta. Om jag ska ta skatta du och om du ska ta skatta jag. Romeo, Romeo. Varför är du Romeo? Min kärlek till dig, Julia. Är.